Välkommen till 13:e omgång av internetdagar. Och god morgon också för dem alla som var här igår. Vi hade faktiskt redan 800 personer på besök igår på Internet Discovery Day, på Digidel-dagen, på Internet i skolan tema som var nytt och på World Camp. Och 13 gånger internetdagar så känns det, har vi inte pratat färdigt nu. Kan vi inte bara på en gång börja med minglet? För det är ungefär samma sak som vi ändå behöver ta upp. Det är internetsäkerhet, det är styrning av internet, det är skalbarhet och robusthet av internet, det är öppenhet av internet och det är hela tiden copyright-problem. Men samtidigt, internet växer och det blir fler användare och det blir en större användning. Det blir viktigare för oss. Och hela tiden blir det också lite annorlunda internet. Nu har vi väldigt mycket en ökning av mobila internet. Nu är det läsplattor och smarta telefoner som gäller. Och har vi då fortfarande samma internet som vi hade för några år sedan? Är det lika öppet när det blir mobilt? Är det appar som gäller nu? Är det lika snabbt som fiber? Det är ett viktigt tema som vi måste ändå belysa. En annan sak som är väldigt steghett, som egentligen ingen vill prata om just nu, och väldigt många i salen vet att det är otroligt viktigt, det är att vi har blivit utsatt mer och mer för intrång och DDoS-attacker. Också .se, men hur pratar vi om det som vi inte ska prata om? Men vi måste ändå lära varandra. Hur ska vi berätta för varandra det som händer? Och kanske vi får använda minglet igen och galat igen för att i det tysta med mycket musik berätta för varandra vad som pågår. Men det är väldigt viktigt det som händer just nu. För om det är så viktigt med internet så måste vi också se till att vi inte blir DDoS-att ihjäl här. Sen har vi IT-strategi för Sverige, återkommande tema. Och där har vi också ett litet problem, för vi är redan bäst. Så behöver vi en IT-strategi? Har vi inte ett kommande problem när vi hittar på en IT-strategi när vi redan var bäst och därefter slutar vi hjälpas åt, för vi fick en digital champion som ska lösa alla problem nu. Och då får man ett problem att vi kan få en Goliat som heter Gulan. Och alla ska vänta på att han ska slåss för oss. Och vi ska bara vänta. Så vi måste också prata hur vi kan hjälpas åt. Även om vi får en risk att vi har en IT-strategi.